I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Vilka av följande talar lika med 2/5 nu? 2/5, det är det vi ska ha utgå och kolla ifrån. Och då har vi, först har vi 20/50. Och då ska vi titta. Vi vill ju ha en femma i nämnaren. Kan vi få en femma i nämnaren här? Ja, vi kan ju förkorta 50. Kan vi förkorta med en tia och ändå få heltal? Och kan vi förkorta täljaren med 10? Och det kan vi. Då får vi 20 dividerat med 10, det är en tvåa. Dividerat med 50, dividerat med 10, som är en femma. Så 20/50, det kan vi förkorta till 2/5. Sedan så har vi 12/25 som vi också ska kolla på. 12 dividerat med 25. Och 25 i nämnaren kan vi enbart förkorta med en femma. Men vi kan inte förkorta 12 med en femma och få ett heltal. Utan då får vi ett decimaltal och då funkar det inte. Så 12/25 fungerar inte. Det är inte lika med 2/50 om vi skulle förkorta det. Och sen så har vi 6/15. 6/15 och 15 kan vi då förkorta. Vi ska ju få en femma i nämnaren. Vi ska ju ha det. Och då kan vi dividera med en trea för att få en femma. Och kan vi dividera med en trea i täljaren och ändå få heltal? Ja, det kan vi. 6 dividerat med 3 är en tvåa. Dividerat med 15 dividerat med 3 som är en femma. Så 6/15 passar jättebra till 2/50 också. 4/9 ska vi kolla om 4/9 funkar. Och 9 kan vi dividera med 3 enbart, det vill säga vi kan inte få 50 här. Så 4/9 fungerar inte. 8/20 ska vi avsluta med. Kan vi förkorta 8/20? Och 20, vi vill ha istället för 20 vill vi ha en femma i nämnaren. Och då måste vi förkorta med en 4 för att få en femma i nämnaren. Och då måste vi förkorta täljaren med en 4 också för att det ska funka. Och då ser vi vad vi får. 8 dividerat med 4 det är en 2. Dividerat med 20 dividerat med 4 som är en 5. Och 2/50 var det vi skulle titta på. Så då har vi våra svar. 20/50 funkar. 8/20 funkar. Och 6/15 funkar.